Filmar du? Ja, nu filmar jag. Smakar det? Inte gott. Prova lite till. Nej. Jo, vi ska checka upp det där. Nej. Jo. Nej. Du får ju tänkt så. Jag bara käka upp biten. Nej, du ska äta upp hela. Nej. Jo. Nej. Så kan vi visa mamma det. Nej. Hur du åt upp allting. Ska jag lägga in det då? Nej, jag ska bara visa henne. Nej. Nej. Vad säger du då? Jag tror inte du törs. Nej. Är du helt säker på att du inte ska ha lite sylt till då? Nej, ja. Mm. Nej, men du kan inte vara mätt på den där lilla fjöttbiten. Nej. Nej. Jo. Nej. Det finns sylt också, Benjamin. Jag vill inte ha. Du är helt säker? Mm. Okej. Inte. Man måste ju se dina hiskligt stora portioner. Men finns mer här. Alla ska ta mer. Nu visar du ju hur... Nu visar du bacon! Mm. Vill du prova bacon också? Nej. Då kanske du tror att jag har ätit bacon. Jaha, men då kan du ju prova bacon. Nej. Mm-hmm. Jag har inte ätit bacon. Tack för maten, så brukar man säga kanske. Tack för maten.